Sejak som ofta löser situationer. Salomonsson får ta över. Det är spännande att se inledningen. Det är en bra passning och det kommer ett friläge. Pangräddning fast på ett utmärkt läge från Olofsson. Engström, Nesén, Olesen glider upp mot mål. Pucken kommer inte dit. Det är trångt nu, väldigt trångt. Här kommer Olesen, Olesen skjuter. Oh, bara sekunder kvar nu av numerärt överläge. Hinner Oskarshamn skocka fram ytterligare en målchans. Skott kommer, returen ligger där och vispar undan precis framför Olesen. Som är där försöker hugga in pucken. Martin Lundberg kastar sig ner och får bort pucken precis. Och väljer Palmberg istället att genomföra bytet för att sen själv åka och byta kontrollerat. Modig Simon, vilket skott! Jajamensan, i krysset sitter pucken bakom Viktor Fast. Och 1:16 in i perioden gör Marcus Modig sitt fjärde mål för säsongen. Vilken drössa! Emma Nachtells passning är tänkt för Karlström. Den här passningen är mindre bra, då kommer Modix istället. Modix mot mål. Modix ensam och Modix försöker lura fast. Oskarshamn har fått 2-0. Emil Pettersson inne på isen igen, testar Kanära. Vunnen tekning, vunnen in och vilken räddning av Kanära på Gynges närskott. Nesén. Olesen missar pucken, det blir 2-1 läge istället. Sylvegård, Sylvegård, Sylvegård i mål! Sylvegård gör 2-1 för Växjö. Stjernborg. Och titta vilken passning av Stjernborg. Och vilket läge mot Kanada två gånger om. Skottförsök av Drury från nära håll. Pucken i mål, det är kvitterat, det är 2-2. Växjö är i kapp. Här kan det bli en matchvinnare i Andrew Kalov. 8 titta! Han sätter den i krysset. Det är inga krusiduller. Kalov gör mål. Det är tre eleganta.